Vi kommer börja från vänster och gå åt höger. Nej, vi ska spela en trudelutt från vår senaste skiva. Inte hela låten dock, det ska ni slippa. Men en bit i alla fall. Det är från en låt som heter Sane. Som vi har på ett ungefär kanske lagt upp det här då. Så tänkte vi visa lite uttag, lämpliga grejer liksom ur lite olika låtar. Typ grundtakt i förhållande, eller mot gitarren då. Och sen hur vi liksom har lagt på trummor på det vidare sen då. Jävlar vad får det bli. Jag fick rövsvett också dessutom. Min strävan gick i plus. Och hur som helst, efter vi har kört igenom lite grejer. Och är det någonting ni vill veta, någon speciell låt eller någon speciell parti eller någonting, vad som helst, så är det bara att säga till. Och ni får fråga vad som helst, när som helst under tiden. Om inte annat så kommer vi köra på lite olika låtar sådär. Och då kommer jag antingen bara spela grundpulsen mot gitarrkoppet först va. Sen kommer vi att spela, så kommer jag spela fullt ut på trummorna då. Och till vissa partier kanske jag bara kör hi-hat sådär, så att visa 1, 2, 3, 4 och så vidare. Eller så kommer jag köra ett väldigt simpelt komp liksom. Okej.
Vi börjar med en låt som heter Belize. Så ska vi ta ner tempot lite grann till början också. Jaha. Varför då? Hur som helst, det är... Vad är det för parti? Vad kallar man det? Ja. Är det hårdrockspartiet? Ja, hårdrockspartiet. Okej. Men det är någonstans där i mitten på den låten. Och den låten är från våran senaste fullängdare som kom 95. Hej då! We'll be right back.
Yes. Sen. Inside. Vanish. Ett parti i slutet på låten Vanish. Från samma skiva. Vad känns det då? Det kör vi fullt ut på en gång bara. Vi skiter för bra då. Det är väl tråkigt i alla fall. Ja. Jamil, din offer. Det är van. Van med att folk stiger upp.
Ja, men kör på då, fråga då. Ja, så ni spelar någon sorts annan rytm i den andra, om ni kanske kan förklara det. Så. Ni spelar, det känns som att ni spelar en viss sorts, alltså typ 7/8-delar fast över 4/4-delar på något sätt. Ja, jo precis. Man, det är en ganska typisk grej för oss sådär. Just att det är, vi kallar det för loopar, men det är ju liksom helt på helvete. Det loopar är som man får på CD sådär så kan du, ja. Men vi kallar för det av någon tystare anledning. Men i alla fall, det är ofta gitarrkomporna är gjort, precis som du säger, att det ligger en vända kanske med viss följd då, som är 7 slag lång. Men så ligger det över varje åttondel, så den börjar om efter 7 liksom. Så det slutar efter 7 gånger hur många vänder det blir, så träffar man antingen så att man börjar om där gitarrkompet kommer tillbaka på ettan liksom. Eller för det mesta så kör vi liksom ett jämnt antal takter. Antingen 4 eller 8 eller vad det kan vara liksom. Med gitarren, då är det en typisk sån här grej då. Och så typiskt kännetecken är just med många låtar spelar vi rakt. Ganska mycket rakt liksom med cymbalarm jag spelar med och virvel liksom. Det ligger oftast virvel liksom kagetta och virvel 2 eller virvel 3 och beroende på vilket tempo och så vidare. Det är väldigt sällan att det är ett väldigt på ettan sådär. Och just att vi lägger då, att man lägger taggarna mot det här grejen liksom, så att det blir lite old times där, förskjutning på kaggespelet. Så istället för att sitta och spela liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kör man liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bam! Det är slut liksom. Väldigt mycket det använder vi oss av. Gränsen till... Ja, nej, jag säger inget mer. Det är bara pinsamt. Någon mer? Fråga vidare. Någon annat? Räknar du eller sjunger du riset? Jag räknar väldigt sällan faktiskt. Det blir inte direkt att jag sjunger rytmen i huvudet heller, men det är lite grann på det sättet. Just jag lyssnar i gitarren hela tiden liksom. Och det är ändå gitarren som är liksom grejen. Så att jag vet inte riktigt hur jag tänkte faktiskt. Men det är inte så att man sitter och räknar. Ja, det kan hända liksom om det är en knepig grej så där precis i början. Att man sitter liksom och kanske spelar väldigt enkelt, väldigt så där, bara för att få in själva lära sig precis på att höra just det här grejen då. Som man sedan använder sig av liksom, att man bara lyssnar på den. Det är inte någon direkt räkning. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1
Sorry, räknat. Eller man kan ju välja en annan siffra. Man kan välja 4 eller 5 eller också. Men det är lätt att säga 1. Och så är det ett trist gig, då byter man emellan. Varje låt, då kör man 1, 2, 3, 3, 3, 2. Vi kör en grej till. Eller gör vi det? Jag vet inte, du kan inte fråga dem i alla fall. Vi kör vår grej, det känns att det var en gång värre. Har du inte ens en lång tid? Det är helt tyst då. Ja, men det är ju det. Vad var det, säcken? Det är inte det, det kommer sen. Det är borta alltså. Okej, men vi får nu då. Vi kör någon sån där konstig sånt. Ja, så drar vi ut på tiden. Vi gör en... Ja, vi får ju slänga ihop ett lite märkligt medley så här. Så det kanske inte är världens snyggaste övergångar mellan partier så där. Men jag menar, det är ändå bara hårdrock. Det symboliserar vad vi gör. Ja, hårdrock. Det är tyst. Vad sa du? Det är blandat, det är både lite mer Meshuggah stuff. Och så är det från Fredriks solskiva som kom nu i somras.
några grejer därifrån och sen är det lite annat också, lite sådär, lite där vi inte vet inte på vi ska lira, men vi kommer att köra där ändå. Ingen frustration. Thank you.
Kanske det är en del då. Och så kanske det är lite
dag och ni inte ändå. Vi refar när vi, om vi ska spela liksom ut och spela eller om vi ska in i studion. Sist är det för det där var sent. Nej, vi spelar en spelning. Vi spelar spelning i maj. Ja, då är det. Vad fan spelar du då? Ja, just det. Det är lite farligt så här faktiskt. Eftersom vi har glidit ifrån det med rep. Just att vi har låtit det röka kanon. Och i och med det så blir det sådana jävla grann. Och då, jag är så jävla chokolat så jag orkar inte få att det är på kameran själv. Så det händer att det blir en paus på 3-4-5 månader. Om man inte spelar så nästan överhuvudtaget. Och det är lite jobbigt om man spelar. Ja, det låter som en stor orkester. Typ. När vi ska samlas på musikskolan och spela så skulle jag korta fram. Det låter som... Du får stå för dig själv. Ja, det är ju rent pinsamt då. Så det är inte jag har det på banan. Du, rena killen där på hörnet, nu kommer du ut med nästa skiva. Den rena killen. Vi kommer ut med nästa skiva på söndag år 2000. Okay. Nej, men alltså, vi har ingen aning. Vi gör låtar nu. Februari kanske? Februari hoppas jag på det. Vi låtsar upp det. Då har du blivit lite bredare också. Vad var det någon som sa som vi missade? Nej, jag ska inte höra det. Vad sa du? Spel du några bluesbord då? Nej. Eller ja, nästan. Tänk på skivan jag gör. Jag har första tre. Men ingen mer än tre hela låtar. Då blir det tjatigt. Vi kör åt start. Steve, när du lyssnar så är lyssnarna inte på hand. Har ni lönat till en ny platta? Nej. Jättelångt ifrån. Det är så långt ifrån som nästa gång. Jag har börjat, det är sant. Ja, det är bra. Ja, det drar ut om att demo skulle säga det också. Det är försvunnit, det är så... Ja, jag kan tänka mig att... Jaha, okej. Okay. Nej, det är inte det. Nej, nu, jag sa till dig. Demo, nej, det var inte försvunnit demo. Nej, det är falskt inte. Fast det finns sanning i det. Finns sanning i det. Jag fick faktiskt en utnämning av skivbolaget att det var världens skapaste band. Ja, dessutom inte av vårt eget skivbolag. Ryktet verkar sprida sig. Det är inga som vill ha oss med så jävla data. Det ser man på sig också. Tjockman bara är lite upp. Rätt så likt, så kväll, det är bara små grejer som jag har kvar.
på jobben vi gör, liksom typ sitter du då och, vad ska man säga, så skriver i huvudet så att säga, så du bestämmer hur du ska spela när du repar och sitter själv och plockar ut hur du ska rita. Ja, det är lite grann så att man sitter liksom och tänker att ja, där ska man flasha till sig. Så blir det ett attjo på en splash. Men det mesta är ju liksom förutbestämt. Jag spelar ganska likt som det för det mesta. Det är vissa partier så är vissa låtar där det där man har liksom bytt ut en kompis som var ursprungligen och som var lagt på trummaskin eller vad det nu var. Och för det mesta så är det ju så spelar jag liksom som de har tänkt. Som det är på sin skit. Ja. Det finns inte så mycket utrymme, men det är ganska liksom matta konturen. Det är inte det alla kompor känns såhär, fan här skulle jag vilja gira över det här. Precis, jag kan klämma in tre stål till där. Nej men det är som ingen sån improvisation och musik, det är inte. Det behövs inte heller så mycket, det är ändå ganska mycket som trummor eller allt. Det ska jag bara vrida knuten och köra på en gång och försöka också. Jag blir helt fel. Jag är rädd. Kan inte du fråga mig något om det? Nej. Fråga mig något om det. Många symboler då? Miljö. Eller är det mina symboler? Nej. När man vet att trummet som man har många symboler. Oh ja. Nej men det är ju skillnad, om man är riktigt duktig då behöver man inte så mycket trummor. Jag behöver alla de här färgerna i min trumpalett. För att kunna måla mina musikaliska landskap. Nej men jag har alltid kört mycket grejer liksom, otroligt bortskämd på det viset. Så det känns som att jag känner mig jävligt otrygg om man hänger på buken, bort buken och ride en crash liksom. Holy shit, jag syns. Nej men det är, då känner man sig helt vilse, tyvärr. I alla fall liksom till våran musik. Så det är som att det behövs mycket grejer för att skymma mig. För att skymma ansiktet. Speciella förebilder? Trummor? Nej, faktiskt inte. En på hylle? Ja, smala ben och tjocka ögon. Nej, inget illa man. Nej, men... nej, inget speciellt sådär som jag har. Jag har ju givetvis lyssnat på många olika sådär. Men inget speciellt sådär idol som man har, tror jag inte. Men liksom, man har ju liksom den andra bandet som vuxit upp med Sabbath, Iron Maiden, Metallica och sådär. Kiss och inte jag. Ja, det är typ sådana band, Rush och Marillion och sådana som var stora influenser. Men då är det inte så mycket egentligen, så jättetrumspelet kanske. Ja, Rush var ju givetvis det. Men det är klart man var influerade sådana. Sen på senare år blir det mer lite andra typer av trumser. Även poptrummer så liksom. Vissa stor som håll liksom. Men det är mer så att det är jävligt läckert att kolla på video och sådär. Du såg du helvete som var precis. Mer sådana där grejer liksom. Det är inte, mer, det är inte så att jag studerar. Liksom, rent från jag. Det är bara kul att kolla på. Så jag strömmar man i. Fortsätt. Ja, Fredrik, du spelar ganska okonventionellt solo-li efter att vara med. Du säger att Lars Rene ibland spelar jazzstandard på fällarna och hänger sig på. Vadå? Säg som det är. Du spelar inte alls traditionella stivvagn. Ja, men jag hatar liksom, allting som låter normalt. Ganska och... Ja. Nu försöker jag göra något konstigt. Det är någonting som inte låter vanligt. Sen är jag ju fortsatt inspirerad av Måns och ljuden. Hur kan man höra det då? Kör på någon skärm. Ja, det är att du vill ha en i sig. Ja, du är hyfsat.
tänka mig. Data position. Alltså har du gått där typ halv innan och sånt efteråt? Efterhand, hur var det? Kan du spela jazz? Ja, så är det en plan. Nej, alltså jazz ska jag inte spela. Det är fan inte löpande. Nej. Nej, det går bort. Men alltså när det här Holdsworth-prylar på till exempel har jag försökt figure out ungefär vad det handlar om. Så jag kan väl approacha lite grann så här. Få till någon grej då då. Jag har lite grejer på min skiva då är det som ett papir som är djupsta. Alla har spelat. Det är nästan långt av Sture. Jag var bara tvungen. Ja, det är kul att testa på sånt. Men omöjligt. Kan du hamna i där? Alltså har du spelat till din teori? Nej. Du spelar bara vatt på ögonen. Ja, alltså jag kan ju skador sådär liksom. Alltså jag vet inte riktigt vad de heter och sådär. Men man får ju lyssna efter varje ackord. Jag sitter och man ska spela över en konstig sekvens. Då måste jag liksom lyssna först. För jaha, det är den skalan liksom. Och så får jag skriva ner en konstig... Ja, jag kommer ihåg. Kommer ihåg tecken liksom. Så solerna från Meshuggah-skivan är de typ konstruerade och suddigt stor. Bara jammat till en avhet som det är. Ja, jag är improviserad. Nu för tiden. Förut skrev jag, men jag vet inte, det blir alltid lite stelt som man ska snöra på sådana solen. Så, ja, är det inte. Jag tycker det är coolare, det kan hända coolare grejer om man bara flummar bort så. Typ. Någon som har snus att på? Nej, jag har just slut. Någon som har snus att bry på? Nej. Ja, ni får gärna fortsätta alltså. Vi har tyvärr inte någon medfestiserat. Det har varit lite svårt att bli in. Så. Det känns lite lite så. Men... Har ni något yngre? Vilja, men man gjorde man. Jag har som sagt inte repat på... Alla de låtar och låter som har färdiga, de har aldrig spelat. Det är liksom folk på band som är på trummaskinen. De är inte riktigt färdiga. Det är som sagt nyss så att man kommer igång som text. Snart enhet så är det massa stora riffar, lika skarpa. Ni byter alltså åtta hit och ner. Ja, det blir ju mindre och mindre med det. Men det här, ja, man har väl låtidéer liksom. Teman, kan man säga så. Vår tendens är ändå så också. Ja, typ 100% är ändå. Ja, det är faktiskt ganska roligt för att det kommer med en låt. Ja, det här är rätt okej. Jag kan göra någonting av oss. Jag tar det inte. Ettan finns med. Ja, just det. Indirekt. Då är det en gitarrsten. Du? Ja. Skruva där uppe, det är som skruva längre. Dra en låt. Vi har den bra till. Nej, jag stämmer i S. Stämmer ner en här ton. Och det grundas i att för länge sedan så skulle jag sjunga. Och då kunde jag inte riktigt sjunga. Då tänkte jag att jag stämmer ner en här ton. Kanske jag orkar sjunga ändå. Och så har det följt med ända sedan dess. Det är typ 10 år. Extra strängen. Ja, den är då varit med. Men de andra är helt normalt. Ja. Normalt stämt. Ja. Förutom att det är. Ja, det är bara en halv. Sen är det normalt. Ska du ha pukfesten, Thomas? Men ska du ha pukfesten? Ja, klubbor och... Nej. Det är så. Det är så det är om det. Det var så jävla trist. Vadå? Nej men... DV-klubborna för... Ja, det har väl hänt några år. Rådgivningsklubb.
Det är väl ingenting att stå för. Mm. Nej, det beror på att det är dåliga grejer. Annars har det aldrig hänt någonting sånt där. Liksom. Det är mer som en standardgrej som man har som helst. Jag vevar bara för att jag slår en hårt utan jag inte bara... Jag var långt far sen bromsade precis den här skinnen. Fast det ser läckert ut. Jag har inte lyckats lära mig några trumpinnar än. Det är en jävla miss faktiskt. Jag ska gå till min lärare. Vad kör ni på för gate? Jag vet inte hur man ska lära upp det.
just för den där grejen hjälper inte riktigt på ändå. Utan det blir mer att, just av att man spelar för hårt så, blir det automatiskt att man får kramp och svar. Och det är mer att, det är det först nu senare tid som jag börjar vilja ha mer trum i monitor. Förut har jag alltid bara haft i princip bara basrum, gitarr, bas. Men nu har jag börjat köra liksom pukor, cymbaler och hela skiten. Så bara för att släppa undan den där. Så att jag verkligen får tillbaka så att man bara petar och så kan jag göra ont i hörat. Och det hjälper faktiskt. Men sen vet jag inte riktigt hur man ska välja upp heller. Så därför, för jag har hört en massa olika metoder som ska vara bra, men inget jag kan få. Ja, simma. Det är ju lätt. På riden så här skriver han, två lite juice ska vi ha och en simmasäng. Fem handdukar, en simmasäng. En flaska öl. Ja. Spelar du liksom mycket med fingrarna eller mycket handen när du spelar så här? För det går ju rätt undan i världen. Jag spelar nästan i slutet med handledare i Meshuggah i alla fall. Har du liksom ett starkt grepp om slår? Nej, det har jag väl inte alltid med. Det är klart jag spelar med fingrarna sådär, men det... Jag spelar väldigt mycket, som du ser på min sida, jag spelar ganska mycket så istället för det slaget. Jag vet inte, men det är klart man med fingrarna sådär. Jag har inte funderat på så mycket faktiskt. Nu har det helt osäkert. Ja. Ja, det beror lite på vad det är för typ av komp också givetvis. Det här var sådana här många, och då finns det ingen anledning att sitta där och försöka vara någonting med fingrarna. Utan då kör man bara, då kör man där skogs. Lika gärna att det är tjock svetshandska också. Jajamensan. Nej, så det tror jag skiljer så mycket från låt till låt, från parti till parti, liksom inom låtarna också. För det skönaste är ju jävligt, så att säga, på ganska rakt också, ofta liksom på, just på med händerna. Så att det blir att man kör med den där skogsstyrket. Har du spelat rytmerna på basstrumma liksom? Typ, är det alltid att du börjar med höger fot? Liksom, ja, jag börjar alltid med höger fot. Börjar alltid med höger fot? Ja. Jag börjar alltid med höger fot, men inte alltid höger fot leder inom takten så att säga. Nej, att höger ligger på första sextondelen eller vad det kan vara. Men det, för det mesta är det så också. Men det är ju några ställen som är Future Breed Machine. I början då är det lite sådär, då blir det liksom vänster som blir ledande på ett ställe. Så jag börjar inte med det, jag börjar med höger fot. Det är den grejen, men det blir vänster som pulsen ligger lite, så det var lite äckligt så det var det jag aldrig gjort. Så det är lite fint. Så jag kan spela den grejen. Ja. Bara. Jag tänker att det är en folk som jag har trött av. Med just basgagge-grejen. Nu är jag... 1, 2, 3, 4... Grejen där blir fem slag eller då blir det sådär så att vänster kaggis ligger på som puls i styra så att säga. Och det är lite äckligt. Vissa är ju såhär som de börjar med vilka som helst. Så vänster eller höger spelar liksom ingen roll, men det kan jag fan inte med. Då lär jag till. Alltså. Nej, men det har hänt faktiskt att det råkar bli sådana grejer. Om man får såhär liksom frilid bara. Mitt i alltihop så är det något som ropar in i gruppen. Och så blir det såhär vänsterpart som blir bara tvärnik. Så man sätter sig och funderar en sekund sen fortsätter. Men det brukar ju gå bra det också. Senaste plattan så hade vi såhär techno-remixar. Mm. Är det någonting du tänker utveckla vidare?
Nej, det är bara en kul. Det har inte vi någonting att göra faktiskt. Nej, inte på sista låten. De här ambient-grejerna, det har ingenting med oss att göra. Egentligen. Varför släppte vi det då? För att vi går och betalar en massa pengar. Ja, precis. Så då lika bra att släppa dem. Fakta! Nej, men det är så här, mycket av ljuden i det så här, det är taget från oss då, sen omgjord. Ja, det är liksom, det finns mycket av våra grejer i det, men det är ingen som har det liksom. Så det är inte, det var mer bara så här, ja, släng dit då. Jag har inte sett det läxverk på framtiden. Nej. Jag tänkte att vi skulle bara göra en autobrandad trivia liksom, att svänga in några future breed machine saker och så. Vart är de där också på flod sen? Ja. Vad tänkte du på som en låg? Nej, precis. Vart skulle de få sen skulle inte ha låg? Så blir det ett jävligt intern då. Ja, vad det var för det. Låten brukar ha dagen på en liten studie. Då när vi ska spela in oss på kontinent och vågen gick det. Är det sant? Det är jobbigt. Fast det är andemängd. Men har vi hur, i studion, hur gör ni då? Sätter trummor och sen till en stödgitarr eller så ja. Allt på en gång? Conditions Collapse gjorde vi det. Då satt vi trummor, bas, gitarr. Allt på en gång kanske. Sen la vi på en tredje gitarr för att få sol och så. Nu har du kör bara en slags stödgitarr och så röstar vi in allting. Sen successivt på Har du lång tid att få det i småtakt, så att det är högre? Det kommer ta lång tid. Ja, så får ni jobba länge på att få det att klippa ihop som det gör. Ja. Ja, det är ibland liksom många gånger man de är nästan klar med låtar som stängt. Men det är ju ja, det är olika, självklart. Och vissa låtar sitter som varven direkt. Kör vi med datorn så som vi kvantiserar och gör en massa av oss. Nej. Det är helt enkelt. Ja, det är det. Det är det fel som jag tar med. Ja, precis. Den senaste inspelningen har vi spelat in med Ada. Så att det är enklare, snabbare typ. Alltså. Ja. Det är klart det går att göra på en annan låtsandare också. Och det gäller mycket mer. Men det är inte många som tänker på att man ska köra det som inte kan se det så. Många spelar efter klick liksom, och sen kan de ha någon sequencer som går med. Så då är det enkelt att bara klippa till ett håll. Det är därför jag röstar egentligen. Är det det jag menar? Men jag tycker att det ska liksom svaja. Det är det som är coolt, det är att små liksom. Jag ville bort från den. Ja. Men sen sista låten stabbade jag, sen körde vi lite så mycket rakt igenom. Det var väl att han hade gjort det. Hur känns det för det här så troligt med klick? Hatar det. Jag tycker det är alltså det är enormt stressat. Alltså. Det är ju en vanlig sak. Det är mycket vanlig sak. För att det blir jävligt större klick. Och nu har vi haft så dåliga grejer. Så problemet är ju att riket inte går igenom för att trummorna är för mycket. Då ska du ha nästan en lurar sådär som dämpar bort allt ljud utifrån. Men då blir det äckligt på det sättet att du inte hör trummorna istället. Då var det bara det på banan i riket. Så att det blir skitstörd. Det är trumhörd eller slugheten. Det borde vara med. Det är så särskilt. Ja. Och det är väldigt skarpt. Det är ju trummorna är bättre. När man spelar upp en rådanskull. Det är ju bra. Ja, visst. Ja.
Om det blir skittrist att spela, då blir det inspirationslöst. Tappar man liksom inte. Det är en skit för dig. Ja, det är så. Men vi har inte varit prova att köpa trummaskinen och sådär, lagt in liksom trumkompen och percussionkompen och sånt. Vi har ju haft den där liksom, den där standardbassen. Rakt in i huvudet. Sen när man är klar med trummorna, då har man lite varm prick och två veckor. Yes. Även fast vi nästan inte använt det. Så var det ruskigt lite grann. Men jag tycker... det är som på den låten hade vänt. Så att det var sista låten på Historia som tog ut igen på 95. Att det var som, det var okej okay, liksom, att använda. Men är det mer rörlig låt sådär så är det ett sätt förslag. Det ska gärna vara lite sådär att det drar iväg med en BPM i slutet. Det är bara läckert. Det ska vara i Sverige. Ja, det är på rätt ställe. Liksom. Där vi kommer. Ett parti som är med draget, det kan ju vara skit också. Ja. Det är det som är. Nej, precis. Därför skulle aldrig någonsin ha en producent. Har du någon övat ett replik själv eller så? Typ, för att bygga upp det liksom? Jag har aldrig gjort det. Jag lånat bara metropon-hörlurar för att se på jobbet. Jag har inte råd med. Det är alltså jättekonstigt. Jag har lämnat bort liksom allting. Ja. Jag kör trummor på min istället. Ja. Så slipper man det. Då kan man lägga alltså, flera ljud. Ja, okej. Okay. Ja, och bara detta försvinner ju lätt. Ja. Så att, men det är samma sak där. Det är så trist att det sitter alla med så att de övar lite. Även om det skulle behövas. Det kan vara bara övar som att skippa det i slut. Jo, ja, precis. Visst är det det, men det är, då är det att man är lat och så är det jobbigt att leva för det. Jag vet inte. Ska ni leda åt mig? Va? Ska ni leda åt mig? Du kan? Ja. Nej. Nu har jag tänkt att jag får köra, jag fick gått sist. Så jag missade allting. Ja, jag vill köra inte så mycket heller, för det är inte ont som titlar på en motor. Men jag vet inte vad det skulle vara. Det skulle vara om det är någon som vill att jag ska köra något speciellt, så är det speciellt till. Absolut. Nej. Bors. Nej. Ja, det var bra. Tjena, jubileum. Nej, jag kör inte. Jag frågar ju bara, vi kör ju någonting om du vill, så bara, den låten, nej, den där låten, nej, det går inte liksom. Jag kör sikon, inte bland annat nöjda. I alla fall jag. Det är så kul att bara sång. På med en gitarr och så finns det lista på oss. Ja, men vi kör väl ändå då. Jag spelar inte på oss. Det är så kul. Det är precis som på skivan.
Nej, det är inte därför, utan jag jobbar som snickare förut och då
passar på det. Det var en kul grej, så den byggs med kongar, den bygger block så stavar som den tappar på. Så den är 40-kantig egentligen. Och så man slipar ner den. Så jag köpte träet av henne här borta faktiskt. Av Magnus. Ja. Det var länge sedan. Ja, det var jävligt länge sedan. Det var helt länge sedan. Symboler du använder? Ursäkta? Symboler? Det som jag har nu det är Sabian blandat. HH, AX och de olika serier inom Sabian. Har du inte Siljan innan? Ja. Vad säger du? Vad får byte? Jag har inte bytt, det här är inte mina. Vad du har jag funderar på att byta. Du hade förpulmon innan. Vad säger du? Du hade förv innan med. Ja. Är det inte dina som har sonor? Det här är mina sonor. Ja. Jag har köpt för egna syster och värvade pengar. Mycket bättre de. De här? Mm. Det är svårt att säga sådär. För om jag hade fler så hade jag fler nummer. Men det är visst skillnad i hardware och sådär. Det är liksom det starkare grejer och så. Bättre finish och grejer på den här. Men så vet jag inte ljudmässigt, det är mer smaksak, så den här låter ganska lik. Har du Kaggen låtit ljudmässigt? Ja, Kaggen, den här bossen låtit ljudmässigt. Hur var det innan i tom? Var det särskilt högt? Ja, precis. Vilken har du läst lite om min pedal? Min pedal? Det är en axis. Jag vet inte om det kanske är... Vi kanske har det här till dig. En axis. Det är en liten skrump idag sådär, som görs av ett företag i Kanada som är ett enmansföretag. Så han gör det typ för kvällarna. Det heter Engineered Percussion. Det är någon sån här kille som jobbar på flyget. Så det handlar om att han tar en stule hem som en flygbarn. Eller det är någon sån här flygaluminium liksom, som han använder i gångarna. Som har byggt av. Vad nu det ska hjälpa, det vet jag inte, men den är jävligt skön att den passar mig. Så. Jag har inte fått tag i dem här i Sverige, för de har min kusin var över i Boston gick då, på Berkeley, i skolan där. Och då beställde jag den här gången. Jävligt billiga där, jävligt dyra här. Fan inte tag. Sitter du väldigt kraftiga bra leder där? Ja, men de hänger bra. Nej, de ser mer ut än de här. Det är det enda som är, det är lite dåligt så här på. Men de grappar inte, men de är lite så här kärva. Jag vet inte det igen, för att få. Nej, jag har precis börjat köra med träckor. Jag har kört med TV. Plastrubben och så har jag tagit bort. Den vita filten. Jag tycker de är lite för tunga med allt. Men jag bytte till de här borta också. Det är fortsatt bra. Det känns helt okej. Annars var det ju väldigt länge sedan jag körde på det. Jag gjorde någonting. Jag gick med båten kvar. De har fortfarande så bra. Ja. Ja. Kör du med? Jag kör med Jimmy Hake. Tysk inräkning? Ja, visst. Ja. Jag räknade fem. Kan du sjunga fem? Ja, visst. Sjunga fem. Kör så mycket. Ja, ska jag. Ja. Okej. Ein, zwei.
3, 4, 5. Ja, men jag kör vanlig ställe, jag skiter där. Nu har du hört att jag kan det. Ja, men fan, du måste ju vara fan. Fast jag räknar med 4 så fan. Det är helt fel. Ja, han får sin mördare. Ein, zwei, drei, vier. We'll be right back.
tanken. Ja. Där sitter det. Öronproppar använder jag aldrig. Va? Öronproppar. Det är inte aktuellt. Nej. Det är så jävla tuff alltså. Inte jag. Det är jävligt fäng. Jag använder öronproppar i hjärtat. Det var det snarare va? Ja. Det var det snarare va? Ja. Jag tror det. Fredrik kan fixa det inte. Han har ju... Du vill inte gå in på. Jag har infektion i öronen. Det rinner bara ur öronen om jag stoppar i öronproppar. Thomas använder det inte heller. Det var exakt samma grej. Nej, men... Det är du som har smittat med din bäst. Ja, just det. Jag ser att han har ingenting att... Han har inte skört i öronen på 15 år, så han behöver inga öronproppar. Det är skruvmejs i öronen. Ja, det är sagt. Nej, men säg till, vill ni vi ska köra något mer så är det bara att ropa. Kan ni köra hela repertoaren? Ja, vi kör hela repertoaren. Detta paus. Nej, men det kan vi inte göra. Funkar det funkar med allt det ska vara. Ja, just det. Alltså, de flesta låter är gjorda för klinning. Ja, nej, men vadå, det är klart att man vill göra alla grejer så intressanta som möjligt. Även om det inte är så jämst då det är skrik så här. Men det är ju liksom vad sången tycker jag till för. Almost half, alltså. Så jag vet inte. Det kanske, ja. Bit för bit, om man spelar dem en gång igenom så kanske det är intressant att spela en hel låt så att vi slipper en skål. Det skulle bli en konsert. Det skulle bli en sträng. Ja, det är det. Du kan ju köra en låt som sjunger. Så ja. Ja, så kan man höra skillnad. Så kör man den utan, så kör man med igen, så kör man den utan igen. Tummar, har du inga speciella tricks att stämma på förelöpande metall? Nej. Nej, men allvarligt det med att stämma, det är ju liksom en konst i sig. Det är ju många skit, liksom duktiga trummor som inte kan stämma och så kanske det är någon som inte kan, kanske spela så mycket som kan vara hur bra som helst. Så det är jävligt separerat från själva trumspelandet. Det är, ja, det är svårt alltså. Ibland kan det vara så här helt omöjligt att få till det. Och så, men det är mycket så här öronen också. Så kommer man dit dagen efter och funkar det på en gång. Men så beror ju mycket på vad man har för skinn. Så nu kör med vanliga bitambassar och de är lite svårare att stämma än till exempel Emperor och Hillsback och så. Lite mer extra toner och sådär som kan vara lite känsliga. Kör med samma skinn, syg och live och så. Ja, jag har använt den senaste 2 åren ungefär jag började köra på den här vita bassen. Tidigare kört på den. Så att, jag bara spelade, det är bara den senaste minigrejen med en låt som liksom jag provar att spela. De här skimmarna. I studiet, det funkar bra. Sen dess har vi aldrig spelat någon låt från den här skivan, så vi kan dem inte längre.
ingen av oss. Och Mårten har börjat med oss 93 och då hade vi liksom lagt av mer eller mindre, så han jobbar bara repade, jag tror att ett par, tre låtar. Tre låtar där, ja, fyra, nej tre. Från den skivan. De andra har vi inte ens... De andra har vi inte ens försökt göra på. Det har varit lite stilbyte sådär från den då till Nann. Det har varit lite enklare, lite mer sångbaserat sådär. På den skivan var det som att det kunde vara en minut sång liksom, och sen var det bara så tokmäck och liksom, helt omöjliga gitarrpartier i fem minuter. Och sen kom det en ny sång igen som var låst i slut. Det känns lite trist. Så det är ju kul att ha gjort det. Men det är ingenting som vi kör längre live. Skulle palla och köra live än. Eller vad säger du, ska vi köra något drag och låta från Contradictions på laptop? Greed till att börja med. Så är det går. Nej, det går för det. Är du flyg nu? Det finns ingen spegel där uppe. Ja, det har jag sett. Ja.